säger om det här? Tre sköna viktiga poäng. Många hade väl räknat på de här poängen också. Vad säger du om insatsen? Nej, jätteviktiga poäng. Väldigt viktigt för kommande matchen mot Kroatien. Men jag tycker ändå inte vi kommer upp riktigt i standard under matchen. Speciellt första halvlek. Tappar mycket onödig boll och åker på lite onödiga kontringar. Så det blir lite för mycket löpa för oss. Sen andra halvlek så känns det som vi kontrollerat bättre och får in några bollar till. Så det, men ja, skönt att vinna matchen. För egen del då, lite sliten, du hade lite varningar hängandes över dig, hur kändes det? Ja, det är inte optimala förutsättningar att stå på två gula och kan bli avstängd och sen haft lite slitet i baksidan. Men jag tog mig igenom det och skönt att få 60 minuter i alla fall och sen inget gult kort och kunna spela på måndag mot Kroatien. Hur ser du överlag på backbesättningen just nu? Behöver det kallas ner någon då från Jannes gäng? Nej, jag tycker det är klart att det finns bra spelare där uppe hos Janne, men jag tycker ändå Adam var lite sjuk idag och vad jag har hört så kommer Joel Andersson Häcken in sen också. Så där, jag tycker vi har bra uppsättning på alla positioner egentligen. Sen just den här matchen var det väl lite tunt. Men om Emil Kraft eller Augustinsson får klartecken att åka så välkomnar de då antar jag? Ja, absolut. Det är fantastiska spelare. Hur ser du nu slutligen på matchen på måndag mot Kroatien? Nej, det är en tuff fight igen. Vi gjorde ändå en bra fight bortom mot, fast vi var lite besvikna att vi inte kunde ta tre poäng. Men det är en tuff fight och hemmaplan och lite kyla så ska det nog gå vägen. Det är mörkt. Går vi in och lägger oss. Ja, det är dags nu.